Jag tycker det låter på sorlet som att ni har vaknat i alla fall natten där. Och även om jag tyckte Mats började undra att hur ska man det här efter sjöfartens dag där man blir, för, kanske för någon eller några har blivit en sen kväll och mycket omgång. Men det är ju vår. Det är ju nu, allting kommer till liv. Vi ska ju inte sova bort vår den här våren, utan vi ska ju arbeta oss framåt. Och det finns onekligen mycket att göra. Och jag är glad att ni, så många som har kommit hit då, den här morgonen, för att lyssna lite på hållbarhetsteman. Jag är glad över att jag har riksdagsledamot Mats Löfström, specialrådgivare Anton Nilsson och Bernt Schalin från Flexens här. Så jag tycker att vi har lyckats samla spännande personer att få lyssna på. Jag hoppas att ni får en timme drygt här och en och en halv och höra på lite saker och tankar om vad som händer inom hållbarhetsområdet på olika delar. Jag tänkte börja och prata lite om finansbranschen och vad gör vi då? Att den där, att finns vi bara till egentligen eller gör vi någonting? Och det är klart att som med allt här i livet egentligen, det som styr vad du gör är ju egentligen din vilja. Vad vill du göra? Och under en ganska lång tid skulle jag säga att det är egentligen viljan som har styrt finansbranschen väldigt långt på. Vill man göra hållbarhetsfrågor eller vill man inte? Och om vi är ärliga och lite krassa så måste man väl säga att finansbranschen har inte vilja. Det har inte varit en högst prioriterad fråga. Men den där ändrar nog ganska kraftigt nu. Dels så börjar en ganska stor del av finansbranschen bli medveten om att det faktiskt finns ett krav från samarbetspartner, leverantörer och andra saker om att göra den där. Och sen, som alltid när inte en bransch reglerar sig själv eller någon annan gör det, så kommer ju myndigheter och lagstiftare att börja göra den där. Och vi har ju egentligen många av de här gemensamma initiativen som har varit inte tvingande, utan där branscherna kommer att göra olika saker. Vi är med, vi var ganska tidigt med och skrev på för FNs principer för vad kallar det, anständig bankdelar. Vi var den enda finländska banken som tog och skrev på och grundade Net Zero Banking Alliance tillsammans med 52 andra, där de flesta andra stora globala banker. Idag har betydligt flera banker kommit med egentligen. Det där är ju vilja. Sen kommer lagstiftning och sådana saker och trycker på. Och det börjar hända ganska mycket saker där just nu. Den här tycker jag är bra när man funderar på att hur viktig är finansbranschen då? Vi är ju oerhört viktiga. Vi är ju egentligen smörjmedlet i ekonomin. Det är ju inte en slump att man nu, när man vill ta Ryssland i öra, att man försöker frysa de ryska bankerna och hålla dem ute. Det är ju ett sätt att komma åt den ryska ekonomin och strypa smörjmedlet i den ryska. Så jag skulle säga att den dagen alla banker hade bestämt sig på att man gör ingenting som inte är hållbart, då tog allt det andra slut. Å andra sidan så är det ju en enorm omställning vi är inne på. Så skulle alla banker fatta det beslutet idag, så hade vi en enorm ekonomisk kris där ute. Det var stor arbetslöshet och många saker gör. Så att alla den där typen av omställningar går inte att göra. Men det är klart att vi är ju navet på alla, mycket av de investeringar som görs. Via fonder, via våra egna placeringar, via våra kunder. Och så. Där kan vi vara med och styra. Och krediter är ju de facto smörjmedlet. Det syns ju framförallt om ni tittar på centralbankerna nu, som har pumpat ut 32 triljoner dollar i det ekonomiska systemet. 32 000 miljarder för att smörja det under de här ekonomiska kriserna. Det visar ju mer smörjmedel, in med mer smörjmedel i motorn så att den snurrar på egentligen. Och det är klart att vi kan styra vad det är vi beviljar krediter till. Och på sättet vi beviljar de där krediterna. Och det händer nog betydligt mer egentligen. Sen är ju finansbranschen en bransch med väldigt, väldigt många anställda globalt. Så det är klart att vi har ju ett eget ansvar hur vi beter oss med våra anställda, hur vi beter oss som bank egentligen. Och där, det är klart att Ålandsbanken med den princip där vi är, med nu över 500 anställda på Åland, så det är klart att vi känner att vi har ett väldigt stort moraliskt ansvar på hur vi beter oss på Åland. Och på vilket sätt det här sociala ansvaret och den där vi vill vara med och bygga ett Åland som är hållbart och långsiktigt. Och framförallt också ett växande Åland. Och växande Åland är ju ofta ett dilemma i de här frågorna, därför att när du växer så tenderar du ju ofta att påverka hållbarhetsfrågorna i negativ riktning. Du får mer påverkan ju större du blir egentligen. Vilket gör att, där som man brukar säga, Bamse var med honung, att är man stark måste man vara snäll.
Och det är ju lite så att ju större det är, desto större påverkan har du. Då behöver du kunna tänka till egentligen vad du gör den där. Och det är klart, vi har en helt annan känsla för Åland än vad vi har för Sverige och Finland, där vi inte kan påverka på samma sätt. Det finns andra saker som gör det där. Och då försöker vi fokusera väldigt mycket av vårt tänk här på Åland och vara behjälpliga i det Åland som vi vill bygga för de här kommande decennierna. Och det här är en sån bild som lite tangerar det jag egentligen inledde med. För inom finansbranschen var det ju ganska tydligt att du behövde välja. Vill du hålla på med hållbarhet eller vill du tjäna pengar? Och då ska jag nog säga att 99% av bankerna sa att men fan, då tjänar vi pengar. Så får någon annan hålla på med hållbarhetsfrågan egentligen. Och vi är väl någonstans där nu att det blir svårare och svårare att inte bry sig. Därför att det är färre och färre som vill göra affärer med dig. Hela det här sociala trycket som... Jag tycker igen att Ryssland är faktiskt det går så mycket snabbare så det är lättare att visa på det. Men det som händer med Ryssland just nu och de sanktioner som innebär är ju att ni ser att företag efter företag väljer att sluta i Ryssland. Det är ju inte beroende på sanktioner. Det är ju beroende på det tryck som man sätter på de här företagen att inte väl ni kvar och göra affärer med ryssarna. Det sociala trycket på de här företagarna gör ju att många företag, internationella företag, tar en miljard nedskrivningar bara för att slippa det sociala trycket att sticka ut som att vara den enda som gör affärerna på det. Och samma sak är det ju på hållbarhetssidan. Det är bara det att den processen tar så mycket längre tid att det syns inte riktigt på samma sätt. Men vi är på väg på det sättet också där att om du inte är med så kommer allt färre att vilja göra affärer med dig. Och det är ju dit vi är på väg, att det är en integrerad del i den. Och jag brukar beskriva det också i Ålandsbanken, att för i den här världen så kunde jag se ganska många storbanker som hade en hyfsat stor hållbarhetsavdelning med duktiga människor som jobbar med hållbarhetsfrågor. Absolut, ingen kritik mot dem. Men de var inte en integrerad del av banken. De fick hålla på med hållbarhet, så kan vi andra hålla på med affärerna. Och så blev det fina rapporter och saker och ting. Men det betydde ganska lite i verkligheten. Vi har aldrig haft en stor hållbarhetsavdelning. Idag har vi en, jag ser Linda här framme, en som du har i sin arbetsbeskrivning hållbarhet. Vi har ingen annan som har liksom ordet hållbarhet i sin arbetsbeskrivning. Därför att det är våra befintliga centralfunktioner, det är våra befintliga som måste ta till sig hållbarhetsdelarna för att det faktiskt ska göra. Det är samma människor som jobbar med de andra frågorna. Och jag tycker att även om de här vårt gäng har väldigt mycket att göra, men det på något sätt det enda sättet tror jag att det blir på riktigt. Annars blir det en vi och dem. Väntas nu, de förstår inte hur man gör affärer. Ja, de förstår inte hållbarhetsfrågorna och så blir det bla bla bla. Vi har satt våra klimatmål. Jag vet inte om de något på något sätt är någonting som sticker ut egentligen. Den går ju väldigt mycket i linje med de mål som är i Finland. Och det är klart att det vi ser är ju att det här kommer inte gratis. Det är, vi har haft en hel del sådana här tycker jag, saker där vi kan visa att vi i Ålandsbanken vi är spjutspets. Så jag tycker att det vi är nu egentligen, nu är vi inne i grovarbetet. Det här, liksom, det här som inte är så sexigt och inte syns så mycket. Men som måste göras, det vill säga vi kavlar upp ärmarna internt och så börjar vi jobba igenom process på process. Vi jobbar igenom, funderar på produkt, hur funkar den där? Och så i slutändan hamnar du och funderar på kund för kund. Hur ser det här ut? Samarbetspartner på samarbetspartner. Det är ett tufft jobb. Det är ett hårt jobb, men jag tror inte att det går att göra det här på ett annorlunda sätt. Om du ska ta det egentligen genom hela ditt företag. Och... det är klart att när vi tittar på den här så är ju grunden till att liksom veta var man är ju i slutändan mätning. Att du kan mäta. Att du kan få en känsla för att går jag i rätt riktning eller inte. Det är klart man kan alltid börja eller sluta, då är det ju digitalt 100. Men rätt många av de här sakerna så känner jag att vi kan inte sluta eller börja. Vi måste trycka de här sakerna i rätt riktning och då kommer ju mätningen. Dels av de sakerna som vi gör själva som företag egentligen. Men det som också kommer in i då, när vi ska mäta
hur de sakerna vi gör. Vi tittade på våra investeringar, eller våra och kundernas investeringar. Vi tittar på vår kreditgivning. Men vi ska börja mäta hur den påverkar. Och i år då, den årsredovisningen, utgår jag från att kanske inte alla av er har Ålandsbankens årsredovisning på nattduksbordet och sitter och läser den varje kväll. Då. Men om ni skulle göra och kasta ett öga vid något tillfälle i den, så tog vi ett jättestort steg det här året. Därför att vi har varit den enda nordiska bank som har visat koldioxidavtrycket i våra kvartalsrapporter under ett antal år redan egentligen. Men då har vi visat det på den här delen där som är direkt påverkan på oss själva. Den vi gjorde nu och som jag fortfarande inte ser, jag vet inte om jag ser någon eller något här, det finns liksom lite nyanser på att man är inne och provar det, men de facto försöker mäta koldioxidpåverkan från hela vår placeringssida, från hela vår kreditportfölj. Och jag är den första att erkänna att det här är ingen exakt vetenskap. Att gå in och veta att hur Kalles smörjgrop, krediten till Kalles smörjgrop, hur påverkar den koldioxidavsläppet? Att försöka mäta den egentligen. Det är trubbigt. Men å andra sidan så är det ett sätt att börja följa. De här siffrorna kommer garanterat att förändras under de närmaste åren. Även om vi inte ska göra någonting bara på grund av att vi börjar förstå hur man ska mäta bättre. Men om du inte börjar mäta, hur fan ska du då veta att du går i rätt riktning? Så liksom ett sätt att börja. Och vi vet att det här är någonting hela branschen jobbar med. Att komma åt och få tag i data. Men vi stack ut hakan och gjorde ett första försök i alla fall egentligen. Då. Med vetskapen att det är inte... När man kan diskutera, ska man visa decimaler om man vet att det inte är en exakt vetenskap? Ja, ni ska inte fokusera på åttan där. Och det är ju processen att komma igång egentligen. Beräkna när du börjar veta var du är, då börjar du ju se var finns dina största avtryck. Hur jobbar vi med dem egentligen? För det är klart att det kommer en prioriteringslista därefter egentligen. Var kan vi göra mest skillnad genom att göra annorlunda? När vi har gjort det och kommit den så långt, ja, hur kompenserar vi för den? Och sen kommunicera egentligen, var transparent. Var transparent och våga säga vad det är du gör. Och varför. Och egentligen tycker jag kanske den här bilden prata mest om är ju det att det här kommer inte att gå att göra utan att det påverkar de beslut som du hamnar att ta. Någonstans hamnar vi att ta besluten egentligen då. Hur ser våra samarbetspartner? Först och främst spegeln. Vad gör vi själva? Så att det är liksom att vi tar ett ansvar för de sakerna som vi direkt har kontroll på. Men sen kommer ju nästa fråga egentligen. Hur jobbar du med dina samarbetspartner? Vilka samarbetspartner väljer du? Vilka krav sätter du på dina samarbetspartners? Vilka krav ställer du på dina kunder? Vill man ha alla kunder? Och det är klart att då kommer de här frågorna ofta där att men vänta nu, okej, vi vet att det där är en kund som jobbar inom någonting eller jobbar på ett sätt som inte känns bra. Men det är ganska lönsamt. Då kommer ju de här dilemmana där som kommer in och börjar den här. Och det är klart att om jag tar den andra hatten som jag har, den att vara som ordförande i Ålands näringsliv. Så vi har ju pratat om att vara med och försöka inspirera en stor del av vårt, framförallt vårt småföretagande. För det är ju... Jag tror att en stor del av utmaningen för vårt företagande här på Åland är ju att det är ganska få företag som har de resurserna som Ålandsbanken har. Att även om vi är en liten bank, men ur ett åländskt perspektiv är vi ju en elefant. Men när du kommer till de här små företagarna som har 2-3 anställda och sådana saker. Att, och man tycker redan nu att byråkratin med alla blanketter som ska fyllas i är redan för stor. Att hur orka, hur göra, hur inspirera, hur få den branschen eller de småföretagarna att också röra sig i rätt riktning. Det finns ganska många som och gör saker av eget intresse som tycker att det här är viktigt. Och sen finns det ganska många som säger att jag vill nog, men jag har ju inte tid och ork att faktiskt lägga kraft på det där. Jag är inte emot, men det här är inte mitt högsta intresse. Hur får man dem med sig egentligen? Och det är klart att där som bank har vi ett ansvar där egentligen. Och vi kan ju ställa en hel del obekväma frågor. Sen vill jag ju ändå lyfta de här, att förutom att jag säger det här grovarbetet, så jag tycker ju det här Östersjöprojektet som vi har hållit på med i över 20 år
20 år med våra kunder sedan 1997, det är 25 år nu egentligen då. Och i år tack vare det arbetet tillsammans med våra kunder donerar vi nu 550 000 euro. Vi har gett över, det är rekordmycket pengar det här året, till olika saker. Allt från att vi skapar naturängar vid Nabben och vi har haft barn som är ute och plockar skräp, till att vi är med och startar, hjälper till att starta upp nya företag som Solar Foods, där man börjar liksom kapa proteiner från solenergi och sådana saker. Jag tycker ju det här är spännande, att vi kan göra det tillsammans med våra kunder. Ensamma skulle vi inte orka göra de här pengarna, men tillsammans med kunderna kan vi ju göra det. Och vi kan de facto vara med och göra skillnad och se till att det kommer igång olika saker. Och jag tycker ju den här också faktiskt, det är just nu känns den som att tajmingen har blivit ännu bättre än vad man kunde förstå. Att vindkraften är på kommande, det kunde man ju inse då när vi startade Nordens första öppna placeringsfond för vindkraftssidan. Och det är klart att det som händer just nu med Rysslands invasion av Ukraina sätter ju ännu mera fingret på beroendet som EU har av den ryska energin. Och om man tittar, jag ska tro på Financial Times, så skrev de igår i alla fall att nu har EU förstått att man ska sätta 200 miljarder på att bygga om infrastruktur för att kunna göra sig oberoende av rysk energi de närmsta 5 åren. Så det är ju oerhört mycket pengar som ska in i det här. Och nu finns det ju ett beslut, alltså återigen ett commitment bland europeer, bland politiker, bland företagare, att det här måste göras. Så det kommer ju att sätta en ordentligt tryck på att det här kommer att gå fortare än vad det skulle ha gjort utan Ukraina-krisen. Och det här är ju en enorm möjlighet för Åland. Och de frågorna som vi driver nu kring den havsbaserade vindkraften söder och norr om Åland där egentligen. Så ur ett åländskt perspektiv är det ju de facto inte bara en hållbarhetsfråga. En ganska liten hållbarhetsfråga egentligen ur ett åländskt perspektiv. För Åland kommer att kunna köpa grön kraft från Sverige eller Finland om vi vill det över tid. Men det är också liksom en näringspolitisk och en finansiell fråga för Åland. Där vi de facto med grön energi kan ju ändra väldigt, väldigt mycket av det vi gör på Åland egentligen, och växa Åland på ett jättespännande sätt. Och det är ju det som jag tycker är så fascinerande, att vi skulle kunna ta alla de där goda delarna och få dem, om vi lyckas och göra det till Åland till ett ännu mer spännande samhälle än vad vi är idag, med flera ben att stå på. Och så sista bilden som jag har egentligen, för jag tycker fortfarande det här är att vi sätter Åland på den globala hållbarhetskartan just nu. Åland Index, det här när vi var först i världen med att mäta koldioxidavtrycket för privatpersoner genom det här kortet och hur man räknar på det. 2016 drog vi igång det där, vi har erbjudit det till våra kunder nu i mer än 5 år. Vi sa att det här vill vi föra ut i världen. Och vi gjorde det via ett företag med Duconomy, där Ålandsbanken är de största ägarna egentligen, men det drivs av svenska entreprenörer. FN har tagit de här under sina vingar egentligen nu då. De har ju haft Duconomy som sina samarbetspartner under lång tid. I COP 25 i Madrid var Duconomy en av de här ledande partnersarna, utan att man betalar någonting FN körde in. Och inför COP 26 så kom FN till Duconomy och frågade: "Hej, kan ni hjälpa oss med att skapa en kalkylator för hur man räknar på varje människas avtryck?" Duconomy skapade en lifestyle-kalkylator som FN nu har lagt ut i 50 länder och ska rulla ut den till alla sina. Så vill ni gå in och räkna på ett avtryck, det är ungefär 50 frågor som man ställer. Duconomy har gjort den där, den finns på Duconomys hemsida också. Men Åland Index rullar ju ut i världen nu då. Och är idag den ledande beräkningssättet. Och med namnet som kommer Åland Index så sätter vi ju Åland, tycker jag, på den globala kartan. Och det senaste som händer nu är ju att The Government of Tokyo har tagit de här under vingarna och har nu, så det första kontoret i Asien öppnas i Tokyo, och någon beskrev ju japaner som att det är liksom ur ett nationalistiskt perspektiv så är det fransmän en gånger 100. Men Tokyo betalar kontoret, betalar de anställda och tagit in Duconomy som ett liksom japanskt företag för att trycka på den här egentligen. Och nu första partnern är också signad i Japan, så att Åland kommer ju att vara liksom globalt
namn. Åland, va? Vet ni vad det är? Det är ju vi det. Ja, det är lite kul. Tack ska ni ha.